Hej och välkomna till det här webbinariet om åtgärder för att hindra smittspridning från djurhållning. Jag heter Anna-Klara Svedo och jobbar som politisk sakkunnig på Djurens Rätt och kommer att leda det här samtalet idag. Webbinariet består av tre delar kan man säga. Det första är att min kollega Anna Harenius som är sakkunnig etolog på Djurens Rätt ska presentera Djurens Rätts nya rapport, åtgärder för att hindra smittspridning i Sveriges djurfabriker och förbättra djurvälfärden, som hon också är huvudförfattare till. Efter det så kommer vi att ha ett panelsamtal om politikens roll för att förhindra kommande pandemier från djurindustrin. Under panelsamtalet så medverkar Jens Holm, riksdagsledamot från Vänsterpartiet, Romina Pourmokhtari, ordförande för Liberala ungdomsförbundet och Karin Pihl som är ledarskribent på Göteborgs-Posten. Efter panelsamtalet, för er som kan stanna fram till klockan 13, så kommer det att finnas tid för frågor från er som lyssnar. Så använd gärna den här Q&A-funktionen på Zoom. Så läser vi upp några frågor på slutet som vi hinner med. Och rapporten som vi snart ska få höra om, den går att ladda ner eller läsa från Djurens Rätts hemsida. Och med det så lämnar jag över till min kollega Anna Harenius. Tack så jättemycket Anna-Klara. Och det här ämnet är ju högaktuellt och vi vet ju att allt fler har blivit intresserade av hur vi ska hindra smittspridning och risker för smittspridning i samhället. Särskilt aktuellt blev det ju förra året när regeringen gav ett uppdrag till Jordbruksverket och Statens veterinärmedicinska anstalt om att utreda just smittrisker mellan djur och människor, zoonoser. Så den rapporten vi presenterar idag är ju förslag på åtgärder som vi tycker behövs, som också tar hänsyn till djurvälfärden. Och jag ska visa hur framsidan ser ut. Jag hade gärna visat upp den på riktigt i tryckt version. Men så här ser den ut och ni kan som Anna-Klara sa läsa den via vår hemsida. Och det finns några exklusiva exemplar i tryckt format som vi också har skickat ut till några politiker. Och har ni frågor om rapporten så är det bara att kontakta mig eller Djurens Rätt. Och en fråga vi kanske får nu när vi tittar på det här, varför ska vi i lilla Sverige göra något åt det här? Är det inte köttmarknader i Asien som är problemet? Och det vi har sett är ju att det finns stora problem med köttmarknader i Asien, ja. Det är djur som hålls väldigt dåligt och de hålls i närheten av där människor befinner sig. Och levande djur blandas med kött, vilket är en stor risk. Men vi vet att Sverige har också förbättringspotential och vi måste ju börja någonstans för att kunna påverka globalt. Exempelvis har ju Sverige ett av de mest intensiva kycklingdjurhållningarna i hela EU. I genomsnitt över 100 000 kycklingar per gård. Vi har också kvar minkfarmer i Sverige, något som många andra EU-länder har fasat ut. Och med kycklingar så är ju problemet att det är så många individer på samma yta. De är exakt lika gamla och väldigt lika varandra. De har i princip inget immunförsvar, så kommer det in smitta så drabbas alla individer. Och vi ser otaliga massavlivningar under fågelinfluensa och andra smittspridningar som sker. Och med minkfarmer så har vi ju sett att de kan få samma virus som människor nu under coronapandemin, SARS-CoV-2. Och det sprids väldigt snabbt inom de här minkfarmerna. Minkar hålls i trånga gallerburar i långa rader. Men också med öppningar för att vilda djur och insekter lätt tar sig in till minkarna. Och varje år så föds och dödas ungefär 120 miljoner individer i Sveriges djurfabriker. Så det här är ju mer än 10 gånger fler än människor vi har i Sverige. Och det säger sig självt att det här kan bli stora risker för smittspridning.
Och när vi har djur på det här sättet och har kontakt med dem i stor skala så driver det på risker för att det hoppar från tama djur till människor. Och de tama djuren som grisar och kycklingar äter ofta soja som kommer från Sydamerika där regnskogsskövling sker för att se till att den här produktionen ska öka av foder. Och vi vet att soja används i större utsträckning till 1 kilo kycklingkött än 1 kilo sojafärs. Och sojan som används i sojafärs är oftare från hållbart producerad soja än det fodret som djuren får. Vi har också problem med antibiotikaanvändning. I Sverige används 9,3 ton antibiotika per år ungefär nu. Och det är ungefär 2 lastbilar då. Det är mycket mindre än i många andra länder, det ska sägas. Men det är ändå till stor del en onödig antibiotikaanvändning som drivs för att vi har djuren av väldigt högproducerande raser som lätt blir sjuka. Och de hålls väldigt tätt i varandras avföring. I Sverige har vi också en förhållandevis väldigt hög köttkonsumtion. Det har minskat de senare åren som tur är, men vi har väldigt stor potential att förbättra oss på det här området. Och vi importerar kött från många andra länder, vilket driver en produktion och påverkan på de vilda djuren i andra länder också. Så där har vi stor potential att göra bättre. Så i den här rapporten som går igenom olika smittrisker mellan människor och djur så har vi tagit fram 7 huvudförslag på åtgärder. Så jag ska bara snabbt gå igenom dem och sen lämna över till panelen. Det första är att vi behöver avveckla minkfarmerna. Det här är en onödig djurhållning och vi ser att minkar har stor risk att få många av de influensaliknande virus som människor också kan få. Vi behöver minska storskaligheten. Vårt förslag är att sätta en gräns på max 100 djurenheter per gård. Och en djurenhet det kommer från miljöprövningsförordningen, vilket betyder 1 ko eller 100 höns. Så vi skulle minska antalet till max 100 kor eller max 10 000 höns per gård. Vilket skulle göra ganska stor skillnad i storskalighet i Sveriges djurfabriker. Och det här är ju lite bakgrund till att förra året så var det ju 2 miljoner individer på en och samma gård som avlivades på grund av fågelinfluensa. Så om de gårdarna hade varit mer utspridda, varit olika, så hade kanske fler individer klarat sig. Och även om det är olika företag så behöver det ju finnas avståndskrav de emellan. Vi ser stora risker annars att man sprider smitta mellan gårdar som har samma djur framför allt. Och för att inte det ska bli för höga eller långa transporttider så behöver vi också krav på det. Vi vill ju helst att det inte så många levande djur transporteras alls för att det finns stora risker med det. Men framför allt att det är både att man transporterar gödsel från levande djur och ökar risken att man sprider smitta över längre avstånd ju längre transporttiderna är. Och för att det här ens ska fungera i praktiken så måste svenska befolkningen halvera köttkonsumtionen till 2030 åtminstone. Och det här tror vi att det behöver införas i livsmedelsstrategin eller på liknande sätt. Och den strategin har ju idag skrivningar som faktiskt kan öka köttkonsumtionen eller åtminstone köttproduktionen i landet. Så här skulle det behövas en hel del styrmedel för att komma till rätta med problemen.
Och inom det här så behöver vi också rikta om subventionerna som ges till animalieindustrin som gör att de kan ha den här storskaliga produktionen och istället främja växtbaserade proteiner genom både odling och förädling av de produkter som minskar användningen av djur, helt enkelt. Och nummer 7, sist men inte minst, så tror vi att en djurfri forskning också skulle minska risker för smittspridning. På laboratorier har man djur som är exakt likadana och ofta saknar immunförsvar överhuvudtaget. Så kommer in en smitta så är det kört för de individerna. Men vi har också sett att djur ofta inte behövs för att forskning ska ske så effektivt och bra som möjligt, utan vi behöver en handlingsplan för att fasa ut de här djurförsöken och medel för alternativ till djurförsök. Så med det stänger jag ner min presentation och lämnar över tillbaka till dig, Anna-Klara. Tack så jättemycket. Jag får be om ursäkt här om det låter lite i bakgrunden, för nu har börjat borra här lite lägligt. Men jag hoppas att det går bra ändå. Ni får hojta annars. Jag tänkte ställa några följdfrågor till dig, Anna, angående rapporten. Du nämner ju bland annat att minkarna är väldigt mottagliga för en rad olika virus. Samtidigt så är det ju många djur som är mottagliga mot olika virus, och djurens rätt driver ju inte att alla djurbesättningar som är mottagliga för virus ska avvecklas av den anledningen. Så varför är det just minkfarmerna som har varit fokus här? Ja, just med minkfarmer så är det väldigt många virus som de är mottagliga för. De har verkar ha lungsystem som är väldigt lika människor och blir en trolig reservoar för flera smittor. Men sen saknar ju den här djurhållningen helt stöd i samhället, och oavsett politisk vad man skulle rösta på för parti så är majoriteten emot att ha minkfarmer i Sverige. Och vi ser också att det inte går att förbättra djurvälfärden eller minska smittrisker och samtidigt ha kvar den här pälsproduktionen på ett ekonomiskt lönsamt sätt. Så där skulle det vara mycket bättre att avveckla direkt. Just det. En annan fråga är, precis som du nämner i rapporten, så har vi en hög koncentration av djur i Sverige, inte minst då inom kycklingindustrin. Djur som hålls då tätt på liten yta, vilket medför risker som vi belyser i rapporten. Men vi har ju också myndigheter som kontrollerar smittspridningen och som vidtar åtgärder när det blir utbrott av till exempel fågelinfluensan. Då räcker inte det? Räcker inte de här åtgärderna? Nej, det räcker ju inte. För det som görs i de här kontrollerna är ju bara att hindra att det sprids vidare. Och så ser vi stora massavlivningar som är väldigt kostsamt för samhället. För ofta får ju företagen stöd, ekonomiskt stöd efter de här massavlivningarna. Så kontroll behövs och är bra, men vi måste också åtgärda hur produktionen sker i Sverige för att minska riskerna att de här utbrotten sker. Just det. Finns det någon risk också att de här åtgärderna på något sätt går ut över djurvälfärden, skulle du säga? Ja, det gör det ju. De här massavlivningarna av till exempel höns, det sker ju med gasning direkt in i stallarna. Och det tar många minuter innan alla hönor har tappat medvetande och avlider. Så det finns stora djurskyddsrisker med det också. En sista följdfråga är, djurens rätt vill ju gärna se möjlighet till utevistelse för grisar och kycklingar och hönor som hålls av människor. Men utevistelse är också någonting som eventuellt då skulle kunna öka risken för större smittspridning. Är det någonting som du vill kommentera också? Ja, och där ser vi ju att våra förslag på åtgärder är ett paket. Vi kan inte ha 120 miljoner djur och släppa ut alla i hagar. För det får inte plats för det första och kostsamt. Men också för att det skulle troligtvis öka risken för smittspridning. Så vi måste minska antalet djur. Och
Sen om det är myndighetsbeslut om att det är fågelinfluensa i området och att djuren måste hållas inomhus, det är klart att det ska följas oavsett om man vill ha utevistelse eller inte. Men under sommaren så är utevistelse oftast inget hinder och minskar generellt koncentrationen av djur och kontakten med varandras avföring. Och vi ser också att de stärker sitt immunförsvar om de får frisk luft. Tack så jättemycket. Vi ska hoppa vidare till panelsamtal. Jag ska presentera er i panelen lite närmare. Jag tänkte börja med dig, Jens. Välkommen. Du är riksdagsledamot för Vänsterpartiet och du har också ganska nyligen släppt en bok med titeln Pandemin som möjlighet. Och där lyfter du att du bland annat vill se då minskad köttkonsumtion för att komma bort från dagens djurfabriker. Hur ser du att en politik kan stödja en sån utveckling? Ja, nej, men jag tycker att det var väldigt väl presenterat här av Anna och i er rapport att huvudproblemet är intensiteten i det hela och den stora mängden djurindivider som föds upp och slaktas varje år. Och det går inte att göra på annat sätt än i stora fabriker där man koncentrerar många djurindivider till en liten yta. Och då är ju risken uppenbar att vi får smittspridning där, vilket vi också såg nu under pandemin då vi såg virus som muterade och gick vidare via svenska minkfarmer. Och vi har fortfarande väldigt stora problem med fågelinfluensan i södra Sverige. Så vi i Vänsterpartiet, vi vill ha en minskad köttkonsumtion av flera skäl, inte minst av klimatskäl, men också av djurvälfärdsskäl och möjligheten att få en mindre intensiv djurhållning. Och då blir det också ett sätt att just motverka risken för nya pandemier. Tack så jättemycket. Vi kommer in lite mer på de här tankarna senare. Välkommen också Romina Pourmokhtari, ordförande för LUF. Du och Liberalerna, ni har ju varit skeptiska till en del av åtgärderna som regeringen har vidtagit som inneburit begränsningar av fri- och rättigheter som vi har, särskilt nu mot slutet av pandemin när många har varit vaccinerade. Anser du ändå att regeringen har något ansvar just kopplat till det här med framtida pandemier för att säkerställa att det inte kommer nya pandemier kopplade till storskalig djurhållning? Är det något du vill kommentera inledningsvis? Ja, nej, men absolut. Och vi, alltså jag tänker att man kan ju tackla de här frågorna på många olika sätt. Jag tänker ofta på att i ungdomsförbundet så när vi motiverar att vi har vegonorm, då gör vi alltid det ur jättemånga olika perspektiv. Vi pratar om det ekonomiska, lönsamt ekonomiskt, vi pratar om det djuretiska, vi pratar också om det klimatmässiga påverkan. Så att om man liksom kan sammanväga alla argumenten för ja, men exempelvis problem som lyfts i er rapport, så tror jag att man, ja, man kan få större genomslag. Så när man tänker på specifikt kring ja, men exempelvis minkar, så tycker vi att det att Liberalerna har, att det är bra att Liberalerna har ändrat sig och att det liksom just nu är ett tillfälle att flytta fram lite positioner i de här frågorna. Men vi i ungdomsförbundet har ju ganska mycket politik på området djurrätt i allmänhet. Så att det är spännande att läsa den här rapporten. Jag tänker verkligen att det är som sagt tillfälle att flytta fram positioner i den här frågan. Exempelvis så läste jag i söndags heltäckande omslag på SvD Kultur där den stora rubriken var Pälsen är död. Så att det finns ju liksom lite momentum här. Men om man då ska förklara varför vi inte låter lite tråkiga kanske från LUF och Liberalernas håll i den här frågan när vi inte, om man skulle jämföra med Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Och det har ju att göra med det som också många andra partier använder som argument för att man inte vill exempelvis förbjuda minkfarmar. Och det är ju det här med Europadomstolen och risken för att fällas och så. Så att man får ju sköta det på rätt sätt. Men jag tycker att man kan säga att det kostar för mycket så vi kan bara låta det rulla på. Utan uppenbarligen är ju det här en verksamhet som man borde avveckla. Och det här avelsförbudet som gällde under förra året av smittskäl var ju faktiskt ett jättebra tillfälle att fortsätta en avveckling eller påbörja en avveckling. Så det var synd att man inte tog det tillfället i akt enligt oss. Tack så jättemycket. Vi kommer också komma mer in på det alldeles strax. Jag ska hälsa välkommen också till dig, Karin Pihl, ledarskribent på Göteborgs-Posten. Du har också lyft den här frågan om
om minkfarmerna. Den 18 januari skrev du en ledartext om just den här frågan i GP då. Och att pandemin borde ha sett som en varningsklocka för den här typen av djurhållning. Vill du utveckla lite hur du resonerar där? Ja, men jag tror att pandemin överlag har fått allmänhet och politiker att inse att vi inte kan ha kvar det här synsättet att djur är som liksom varor. Alltså att en djurfabrik eller en minkfarm eller så är liksom inte som en fabrik som tillverkar batterier eller kastruller eller någonting. Utan att det här är levande varelser som på många sätt är lika människor. Precis som rapporten tar upp och som Anna sa, så har ju då minkar exempelvis liknande luftrörssystem som gör att de väldigt lätt kan få virus som vi människor kan få och också smitta oss. Så jag tror att det är en väckarklocka på så vis att fler och fler får upp ögonen för att det här är inte långsiktigt hållbart och vi måste liksom tänka om grundläggande när det kommer till just djurproduktion. Att vi liksom inte kan betrakta djur som någonting som inte är riktigt levande utan som är levande, som kan bidra till smittspridning, som kan bli sjuka. Och att vi måste liksom lite ställa om samhället på grund av det här. För att det här är ju inte den första pandemin som kommer drabba världen. Eller den sista menar jag. Och det är inte den första virusinfektionen heller som drabbar minkfarmer. Så att om ingenting görs, då kommer det ju ske igen. Och det kan ju bli ännu värre än vad det blev nu liksom. Så att jag tycker att man måste verkligen agera nu för att hindra att det sker i framtiden. Tack så jättemycket för det svaret. När det gäller just minkfarmer så har det ju länge funnits en väldigt stark opinion i Sverige mot minkfarmer. Nära 8 av 10 svenskar vill se ett förbud enligt en Novusundersökning från 2021. Och precis som du var inne på Romina, så för ganska precis ett år sedan så meddelade Liberalerna att de nu också vill se en avveckling av minkfarmer, precis som Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Men trots det här då, så har man nu i höstas meddelat Jordbruksverket att minkavel blir tillåtet igen nu under 2022. Och Socialdemokraterna fattade också beslut under sin kongress i höstas att de inte vill se en avveckling. Politiskt driven avveckling då. Romina, om jag frågar dig, hur tror du att det kommer sig att det folkliga engagemanget och opinionen i den här frågan ändå är så stark och har varit så stark länge, men att det inte speglas i politiken? Det är en jättebra fråga. Det är ju spännande. Vi pratade ju om det när vi sågs, eller när mitt ungdomsförbund träffade Djurens Rätt och pratade om minkar, så pratade vi om dokumentären i Norge och hur det skapar en folkrörelse och sådär. Så det finns ju uppenbart ett starkt folkligt engagemang i de här frågorna, men det reflekteras inte i politiken. Ett väldigt tråkigt svar, men det verkar ju vara väldigt byråkratiskt att man inte när jag försöker förstå partier som inte tycker som vi, så är argumenten ofta, ja, men dels då det här med Europadomstolen, att man kan fällas för att man motverkar näringsfriheten eller är liksom inne och talar på näringsfriheten. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det, för att uppenbarligen så finns det ju exempelvis risk för pandemi och annat, och det är väl, man kan motivera olika sätt att liksom avveckla minkfarmer, så jag vet inte riktigt om jag köper det. Ett annat argument som kommer upp är ofta att det skulle kosta mycket för att man då måste ersätta de här minkfarmarna eller de som driver den här produktionen för liksom, det de förlorar. Men det finns ju så pass få minkfarmar i Sverige idag att jag tänker att alla de här utredningarna om de här frågorna, alla kostnader när det väl sprids sjukdomar och annat, lär ju vara ganska mycket större än en ersättning i en utfasningstid för de som bedriver sån här verksamhet. Så att det är en jättebra fråga, varför inte det reflekteras i politiken, den folkliga liksom åsikten i de här frågorna, som ju enligt mig är helt korrekt. Men det verkar vara så, pengar och lagstiftning, vilket jag tycker mest låter som bortförklaringar. På ett sätt kan man väl se det som ganska positivt. Det är väldigt svaga argument för de som inte tycker så här. Och det mest spännande där är ju Socialdemokraterna, som väl ändå har gått lite fram och tillbaka i den här frågan, men som också verkar vara de som behöver ändra sig för att det ska hända något just kring minkfarmar.
Yes, jag tänker att jag hoppar vidare med frågorna här lite. Så om någon vill kommentera någon fråga så får ni gärna hojta till. Det blir alltid lite så här speciellt på när vi kör digitalt. Annars tänkte jag en fråga till dig, Karin. Jag tror att det kan vara liksom svårt för allmänheten att förstå det här att nu att minkfarmningen öppnas upp igen och att avel blir tillåtet igen, samtidigt som det har varit väldigt många andra företag som har också levt under väldigt skarpa restriktioner och fått lida väldigt mycket. Att politiken ändå tar hänsyn ganska mycket då ändå till de här minkfarmarna. Ja, det kan ju upplevas som lite konstigt, tror jag. Och sen kanske folk inte riktigt har hängt med det här att det är tillåtet med avel nu igen 2022. Utan det var ju väldigt mycket medierapportering där förra året när det började spridas väldigt mycket. Och framförallt när Danmark avlivade alla minkar. Det var ju jättemycket medierapportering kring det. Så att jag tänker att folk kanske då tror att det här är någonting som är på avveckling. Och att det liksom inte har öppnat upp. Att staten inte har öppnat upp för ny avel igen. Vilket de ju har. Men generellt kan man väl säga att det, med tanke på vilket allmänintresse det ändå får sägas vara att ha öppet, restauranger, hela kulturvärlden har ju lidit oerhört mycket. Samtidigt som man har här en högriskbransch som nu tillåts avla trots att pandemin fortfarande fortgår och framförallt när riskerna för olika mutationer fortfarande finns, som vi alla har lärt oss. Och den risken är ju betydligt högre då på en minkfarm än bland människor, som jag förstår det som. Så att jag tror nog att om folk visste att det här nu igen ska bli tillåtet i Sverige, då tror jag att människor hade reagerat ganska negativt på det. Nu är ju restriktionerna borttagna förvisso idag. Så. Men det här beslutet fattades ju långt innan vi visste att pandemin kanske började lätta eller sådär. Så det faktumet kvarstår ju. Om jag frågar dig då, Jens, hur länge tror du att minkfarmen finns kvar i Sverige? Ja, jag hoppas till nästa år, eller så kort som möjligt. Men tyvärr så tror jag att det kan bli ett antal år till. Men jag tror att de faktiskt lever på lånad tid, därför att allt talar för en avveckling, utvecklingen i omvärlden, pandemin. Det här är tyvärr inte den sista liksom, globala formen av smittspridning som vi kommer att få dras med, tyvärr. Det kommer att komma mer och samhällena kommer att behöva rusta sig mot fortsatta smittspridningar, och då tror jag just den intensiva djurhållningen är liksom, ja men det är en latent smitthärd, och pälsfarmerna. Vi ska ju komma ihåg att minkfarmarna fick 60 miljoner kronor av svenska staten i fjol. Egentligen bara för att hålla igång sin verksamhet, leva på liksom den här lånade tiden. Tänk om man hade använt de pengarna till att kompensera dem, köpa ut dem istället. Så, men stalltipset, jag tror att om 10 år så är det borta även i Sverige. Tack. Ja, vi ska komma in lite på det här med kompensationen också då som staten ger. För samtidigt som pandemin har pågått och minkfarmar drabbas av SARS-CoV-2 då, så har vi också haft en väldigt hög smittspridning av fågelinfluensan, som vi också belyser i rapporten. Över 2 miljoner kycklingar har fått avlivas då under vintersäsongen 2020-2021. Och förutom då att fågelinfluensan är en risk för folkhälsan, så innebär det ju också då ofta omfattande kompensation till de företagare som då drabbas av den här virusspridningen. Och under då förra vintersäsongen så uppgick den summan till över 300 miljoner kronor. Det här är någonting som du bland annat lyfter i din bok, Jens. Och du har laborerat lite med det här om det är rimligt att vi ska ge de här pengarna på det här sättet. Vill du utveckla lite hur du resonerar? Ja, i vanliga fall så brukar vi prata om polluter pays principle, alltså att förorenaren ska betala. Industrin får själva rensa upp för de olägenheter som de skapar i samhället. Men när det kommer till jordbrukssektorn så är det tvärtom, att samhället går in och subventionerar överproduktion, subventionerar ökad köttkonsumtion och i det här fallet
så har vi då gått in ifrån statligt håll med 340 miljoner kronor till att sanera för fågelinfluensan, avliva, precis som du sa, drygt 2 miljoner tamfåglar och också direkt kompensation till uppfödarna. Och det här styrs delvis av EU-lagstiftning, så att vi kanske behöver gå in på det här viset, men inte desto mindre så är det här exempel på väldigt ouppdaterad lagstiftning som inte alls är takt med tiden, vare sig den allmänna opinionen eller vad jag tror människor förväntas av en modern lagstiftning, så ska vi inte hålla sådana här industrier under armarna med stora subventioner. Är det här någonting som Karin eller Romina också vill kommentera kring? Jag får gärna hugga ordet om ni har något. Nej, men jag kan, ja. Okej, Karin först och så Romina sen då. Ja, nej, men jag kan väl hålla med om det perspektivet. Det är jättekonstigt att inte kostnaden läggs på, faktiskt på konsumenten i det här fallet. Alltså att man inte betalar det, så att säga, pris som det borde kosta att ha en djurhållning som liksom inte innebär stora risker. Så att, men det är väl då någonting som man kan tänka på inför EU-val och annat. Ja, nej, men jag tänker att man inte bara ska tänka på det inför EU-val, utan vi i Liberala ungdomsförbundet klurar ju väldigt mycket på det här. Jag tycker främst, alltså, om man bara får slänga in en liten politisk grej, så tycker jag ju att det här är ett perfekt exempel på varför vi är grönare än Centerpartiet, eller varför vi liksom är ett bättre parti för något som är mån om både miljö och klimat än vad Centerpartiet är om man vill rösta liberalt. Och det är ju dels liksom, om man ska se till EUs jordbruksbudget och hur man stimulerar hela Europas jordbruk på helt fel sätt. Man förvrider ju marknaden på ett sätt som är väldigt dåligt, både liksom, för liksom, jordbruket i allmänhet och specifikt kring djurhållning. Men vi i Liberala ungdomsförbundet vill ju alltid vara väldigt progressiva och ligga framme, så vi har skrivit en rapport om den heter Grön skatteväxling på riktigt och finns på vår hemsida, men där Viktor, en kille i vårt förbund, Viktor Karlsson, har räknat på hur vi faktiskt kan göra liksom en stabil, kraftig omställning inom klimat och miljö, och då snackar vi 32,3 miljarder, så det är inga småsummor. Och där är ju en stor del i det att beskatta metangasutsläpp i konsumtionsled, alltså att ha köttskatt. Så att vi driver ju på för det, där vi tycker att det är helt oproportionerligt hur man behandlar animaliesektorn liksom, och de klimat- och miljömässiga kostnaderna som följer av det. Och där vill ju vi, Viktor har räknat på saken, och vi kommer ju fram till att det bästa är att beskatta i konsumtionsled, just för att också komma åt det importerade köttet och se till att man liksom kan ställa om på rätt sätt. Andra metoder skulle riskera att ge fel effekter. Så det är faktiskt ganska konstigt att man håller på med så många undantag och subventioner, både ur liksom ett etiskt perspektiv, men främst också ur ett klimatmässigt perspektiv, där det inte alls går i samklang med ambitiösa klimatambitioner som man ofta som politiker idag får höra folk prata om. Alltså många politiker vill ju vara väldigt duktiga i klimatfrågor just nu, men av någon anledning så pratar man väldigt lite om alla undantag, subventioner och ekonomiska stimulanser som finns för väldigt mycket skadligt för både miljö och klimat. Så att vi har räknat på det och tycker det här är väldigt viktigt och driver på för köttskatt. Kan vara intressant att veta. Jag såg att Jens också ville kommentera. Ja, först så önskar jag bara Romina lycka till att påverka sitt moderparti och även andra partier. Jag tycker det där låter bra, det du sa. Sen tänkte jag, det finns ju andra latenta smitthärdar. Vi har till exempel svinpesten, som är ett jättestort problem i Tyskland, i Polen. Ni känner kanske till att Danmark nu håller på att bygga ett stängsel mot den tyska gränsen för att hålla då vilda grisar borta ifrån Danmark, och man är livrädda för att vildsvin och annat ska liksom smitta tamgrisar, för även det är ju en väldigt intensiv uppfödning där vi kan få likartade effekter som fågelinfluensan. Och dessutom vad det gäller fågelinfluensan, så jag såg Folkhälsomyndigheten skriver ju på sin hemsida att de är kort och gott livrädda för att
det viruset ska mutera och bli ett, ja, en ny form av coronapandemi. Så vi måste verkligen vara beredda för nya agera mot nya smitthärdar, och det enklaste och mest rationella det är att agera mot de storskaliga djurindustrierna. Djurens rätt föreslår också i rapporten att begränsa antalet djurenheter som Anna var inne på per gård och per kvadratmeter. Både då för att minska risken för storskalig smittspridning, men också för att komma bort från de här stora djuranläggningarna och minska trängseln och därmed också öka djurvälfärden. Och den här typen av förslag diskuteras ju också i fler länder. Bland annat så finns ett sånt här förslag också med nu i den här nya tyska trafikljuskonstellationens politiska överenskommelse. Jag tänkte höra vad er inställning är till den typen av ambitioner och politiska förslag. Jag börjar med Romina och sen Jens och sen Karin, om du också vill kommentera. Vi har inga, alltså i LUF så har vi inga specifika beslut på att vi delar den bilden. Däremot så tycker vi att, alltså det finns mycket annat i rapporten som vi håller med. Och vi driver mycket på för köttskatten, där vi ser liksom möjlighet att flytta fram positioner, men också för transportfrågan, om vi inte ska transportera djur länge eller helst alls och så vidare. Så där finns ju också ett smittskyddsperspektiv. Men det är där vårt fokus ligger i de här frågorna. Så vi har inte riktigt, jag kan inte säga bu eller bä, men jag kan lyfta det andra vi driver. Tack. Jag tycker att det är ett jättebra förslag, och jag ska se ifall att jag kan ta upp det med regeringen och se vad vi får för svar där. Tack så mycket. Kort och koncist. Mm. Ja, jag tycker också att det låter helt rimligt. En sak jag tänkte på är bara att man ser till, alltså det här borde ju egentligen hamna på en europeisk, på EUs bord helt enkelt, för att man vill ju inte heller ha så att, som jag tror Robina sa tidigare, att risken blir att importen av kött ökar då från Tyskland och Danmark, för att då kanske då kostnaden ökar på svensk producerat kött. Så att egentligen är det någonting som man måste ta liksom från en europeisk nivå, skulle jag tänka mig. Jag bollar tillbaka den till Jens då, som jag så viftade. Ytterst så har ju Karin rätt, eftersom hela jordbrukspolitiken regleras från Bryssel. Men erfarenheten säger att om man vill få något gjort i EU så behöver medlemsländer gå före och visa på att så här kan man göra. Det här förslaget påminner lite om förslaget om ett takbelopp för jordbrukssubventioner som har diskuterats på EU-nivå, nämligen att ifall att du har över en viss omsättning ett stort jordbruksföretag, då får du inte jordbruksstöd, utan det är liksom de mellanstora och de mindre som ska få det. Det som vi fick emot oss då, därför att det här är inte bara något förslag från Vänsterpartiet, utan det var EU-kommissionen som lade fram det förslaget, men motargumentet var då att då kan lantbrukaren stycka upp sitt företag så att det blir liksom två eller tre, och då kan alla få bidrag. Så det får man ju tänka till kring. Men jag tycker ändå att det är ett litet krystat motargument, för det är ganska bökigt att behöva hålla på så där, så att det inte är helt säkert på att alla kommer liksom göra så för att trixa med bidragen. Men jag bara säger att det finns en liknande debatt som pågår redan. Tack så mycket. Vi kan komma in lite mer på jordbruksstöden, och precis som ni säger är ju mycket av det här som är reglerat på EU-nivå. Det är inte alltid heller så lätt kanske att skapa det här folkliga engagemanget kring de ofta väldigt tekniska bitarna som det är, och det är ett ganska svår överskådligt regelverk för de här bidragen. Men vi har ju också en del politik i Sverige som också direkt styr mot ökad köttproduktion, framförallt med åtgärder då som myndigheterna ska jobba mot för att nå det här målet, bland annat i livsmedelsstrategin där ambitionen är att svensk matproduktion då ska öka, bland annat då köttproduktionen. Vill Vänsterpartiet rikta om de här stöden för istället gynna växtbaserad mat? Ja, och vi var med och förhandlade om livsmedelsstrategin, och vi blev väl inte jättenöjda med det utfallet. Men bara för att
ja, kanske nyansera lite grann, så finns det också i livsmedelsstrategin formuleringar kring växtbaserad mat och att det också behöver främjas. Och sen i livsmedelsstrategin så står det ju av den att mer mat behöver produceras i Sverige och av denna, och av köttets andel så ska en större andel produceras i Sverige. Men inte desto mindre så hade det varit mycket bättre med ett väldigt tydligt fokus på växtbaserad klimatsmart mat. Nu såg jag faktiskt att landsbygdsministern gjorde ett utspel förra veckan, tror jag, om den första, ja, växtbaserade proteinfabriken som invigdes i Sverige. Och det tyckte jag, det var liksom helt rätt. Så att vi får hoppas att det blir mer sånt, och jag och mitt parti, vi kommer göra allt för att ligga på för att trycka livsmedelsstrategin åt rätt håll. Kan jag ställa samma fråga då till Romina och till, om Liberalerna? Du behöver inte helt svara för ditt moderparti förstås, men LUF och Liberalerna får jag säga. Det är väldigt mycket mer tacksamt att prata förbundets åsikter, eftersom jag är ordförande för ungdomsförbundet. Och där ser vi absolut att det här är en stor del av var skon klämmer. Som sagt, både ur etiska perspektivet men också av klimatskäl. Så att vi ser ju jättegärna att man ställer om och gillar ambitionen i rapport kring halverad köttkonsumtion. Så att vi har inget emot att säga det. Vi får väl däremot se hur det blir med Vänsterpartiets nya inställningar i de här frågorna, eller ja, riktning kan man väl kanske säga för att vara snäll. Men vi kommer i alla fall driva på för det, och vi tror att det finns potential att göra det. Det är ganska spännande att se också här hur det finns en stor dissonans mellan politiken och befolkningen, där det är ganska många som kan tänka sig köttskatt, men väldigt många fega politiker som inte gillar hur det låter. Personligen kan jag också själv föredra och prata om, alltså, beskattning av metangasutsläpp. Egentligen handlar det ju om att bära sina egna kostnader. Alltså, det handlar inte om att så ge straff till alla som producerar kött för att man vill att folk inte ska äta det. Utan det man diskuterar när man pratar om de här frågorna är liksom en ganska lägsta nivå. Alltså att man ska betala för så mycket skada som man de facto gör. Så att jag tycker liksom perspektiven i den här frågan är lite konstig också när man diskuterar dem, och det är till vår nackdel, kan man säga. Jag vänder mig till dig då, Karin. Tror du att det blir någon debatt om det här i valrörelsen? Kommer vi kunna prata lite bidrag och köttskatt och liknande förslag? Ja, men det kan man väl tänka sig. Jag hoppas bara att det blir en konstruktiv debatt. De här frågorna tenderar ju att inte alltid vara så konstruktiva. Men särskilt i liksom ljuset av pandemin och sådär, så tror jag absolut att man kan få upp ögonen för de här frågorna, och även koppla till helt andra saker som, ja, men allmänt folkhälsoperspektiv, när det är tydligt att vi i Sverige äter för mycket kött också ur ett folkhälsoperspektiv, och att vi borde äta mer fibrer helt enkelt. Så att det finns ju många skäl till varför de här frågorna ska diskuteras. Men jag hoppas att det gör det, och att det sker på ett, liksom, ett sansat och framförallt konstruktivt sätt. Tack så mycket. Vi ska börja avrunda lite den här panelsamtal-delen. Jag tänkte se om ni har några avslutande reflektioner som ni vill skicka med. Också i den här Novusundersökningen som jag nämnde tidigare, så framkommer det att 52% av befolkningen är oroade för smittspridning från storskalig djurhållning, vilket är en väldigt hög siffra om man jämför med oron som medborgarna känner för många andra politikområden. Har vi ett ansvar för att se till att den här oron minskar, och är det någonting ytterligare som ni önskar tillägga? Jag tänker att vi kör en runda. Jens, vill du börja? Jag tycker att det är superbra att ni har gjort den här rapporten. Det är bra, tydliga förslag som jag tar med mig in i riksdagen och tar upp med regeringen. Och jag tror, precis som du är inne på, att det finns ett stort engagemang i de här frågorna. Och folk kanske inte riktigt klarar av att formulera det på det sättet som stäng djurfabrikerna, minkfarmer och kycklingfabriker är latenta smitthärdar, därför att man ser det inte. Det som Paul McCartney sa, om slakthusen hade glasväggar, då skulle alla sluta äta kött. Och, så att jag tror att ni fortsätter att driva opinion och informera, så kommer vi att bygga upp ett ännu starkare momentum för de här frågorna. Och jag ska göra vad jag kan på min kant. Jag hoppar till dig då, Karin. Ja, nej, men
Jag håller med om det, och sen så tänker jag också att som en avslutande reflektion att det här är ju en global fråga trots allt, och vad vi konsumerar i Sverige påverkar ju de här påverkar situationer i andra länder också. Jag tänker kring alltså man skövlar regnskogar för att odla soja och palmolja och så vidare. Och det där tror jag inte riktigt folk riktigt tänker på. Så att det är, där är ju konsumentupplysning också väldigt viktigt. Men det är såklart att det politiska ansvaret är ju, jag menar, politikerna har ju ett ansvar att skydda medborgarna från faror, bland annat pandemier. Så att det syvende och sist ligger ju på politikens bord, så att säga. Tack. Romina, också om du vill lägga till någonting. Ja, nej men jag kan väl också börja med att tacka för en väldigt bra rapport. Jag tycker det var spännande läsning, och det är kul att se att ni arbetar så bra med de här frågorna, och också att det är så här, det här behöver göras, om man inte gör det behöver minst det här göras. Det är ett ganska bra sätt att tackla, ett konstruktivt sätt att tackla debatten på. Men jag tror också som ja, men både Jens och du har nämnt att det är verkligen läge att flytta fram positionerna i de här frågorna, och så här, om man exempelvis ska ta det Karin säger med konsumentupplysning och så ser man ju hur liksom, om en hela Sverige går till attack mot Bianca Ingrosso när hon har på sig en pälskappa, och hur alltså alla sådana små händelser gäller det att liksom utnyttja för att flytta fram positionerna och för att få en, liksom, en förändrad position helt enkelt. Så jag tror det är viktigt med rapporten, det är viktigt att pressa på alla sätt man kan politiskt också. Där är det synd att det inte finns lite mer, ja jag vet inte riktigt, initiativförmåga kanske man kan säga, för att lösningarna finns ju där. Men det är också det som man ska akta sig för, att man inte har lösningar som i praktiken får fel effekter. Så att det är ju ibland så att politik går lite långsamt, och det behöver inte vara dåligt, för att ibland går det snabbt och så har man en lag som slår helt fel och får dåliga effekter. Så att det är viktigt att ändå ta hänsyn till exempelvis i minkfrågan, till Europadomstolen och hur man ska hantera de bitarna av det hela. Men det gäller ju att det faktiskt händer lite saker nu också. Jag hoppas att det kan göra det under de kommande åren. Tack så mycket. Vi har fått in några frågor från er som lyssnar. Jag tänkte att vi skulle plocka upp några av dem. En fråga då om hur mycket antibiotika används egentligen till kycklingarna. Har läst att det används till alla kycklingar som föds upp i Sverige. Borde inte det avskräcka folk från att äta kyckling? Kanske fråga till Anna då. Ja, jag kan hoppa in. Alla kycklingar i princip får en typ av antibiotika. Och det heter coccidiostatika, mot en parasitsjukdom. Och det här är en antibiotika som är godkänd som fodertillsats. Så EU räknar den knappt som antibiotika. Men det är en antibiotika i Sverige. Och det är som säljs i störst mängd när det gäller antiparasitära medel i Sverige. Så all konventionell kyckling har fått den typen av läkemedel i fodret. En annan fråga handlar om just det här med EU-domstolen. Och det är ingen som ska behöva vara expert på det här, men det är en som då undrar, hur kan det vara ett problem med EU-domstolen om andra länder har kunnat avveckla minkindustrin? Det är ju väldigt många länder nu som har tagit det här steget till EU. Är någon som vill direkt hugga på den frågan? Ja, Jens? Jag tror inte att det är något problem. Frågan är hur man hanterar kompensation till näringsidkarna. Så det kommer att vara en utmaning hur man utformar ett sådant förbud. Så antingen gör man ett regelrätt näringsförbud, och då måste du kompensera minkfarmarna, och det kommer att kosta en del. Eller så justerar du djurskyddslagstiftningen där du ställer funktionskrav på uppfödningen. Till exempel att minkarna ska kunna ha tillgång till vatten, att röra sig i, hur stora burarna ska vara och sådana saker. Och då är det egentligen inget problem, och då kommer minkindustrin avveckla sig själv, därför att de kommer inte kunna leva upp till de funktionskraven. Så det är lite vilken väg man vill gå. Just det. Vi hinner med en sista fråga här också. Då är det någon som frågar om vill LUF gå över till ett helt växtbaserat livsmedelssystem? Det hade varit jättebra. Vi ser främst, alltså vi,
vi ser främst att det är jättekonstigt att man inte börjar med lägsta nivån. Så att vi tar det därifrån och pushar politiskt väldigt hårt för att köttproduktion ska bära sina kostnader och att det ska beskattas i konsumtionsled och att utforma systemen för hur en sån beskattning ska ske så att det inte riktigt finns några ursäkter för den starten. Men utöver det så tror jag att det skulle kunna vara en rätt naturlig utveckling som inte behöver förhoppningsvis särskilt mycket mer politiska incitament än så. Om det kostar så mycket som det faktiskt ska kosta att konsumera kött och man fortsätter den här medvetna utvecklingen av att konsumenter får mer information om vad det faktiskt är, så tror jag att det kan ske rätt naturligt utan politiska pekpinnar. Men ja, så att rent politiskt så är det lite så vi resonerar. Att flytta fram positionerna i där vi ser att det faktiskt kommer hända grejer också och invänta hur det utvecklar sig. Men i förbundet har vi ju Vegonorm. Yes. Ja, men tack så jättemycket för era kloka svar och synpunkter. Det har blivit dags att avsluta det här webbinariet. Så jättestort tack till er paneldeltagare för att ni ville vara med och prata om den här rapporten med oss. Jättestort tack till Anna som har varit huvudförfattare till den här rapporten. Och jättestort tack också till er som har lyssnat. Om ni känner att ni har någon fråga som ni grubblar på efter det här webbinariet så tveka inte att mejla oss på info@djurensratt.se. Håll gärna utkik på vår hemsida framöver där vi annonserar kommande webbinarier och alla våra webbinarier finns också att se på vår YouTube-kanal. Så följ oss gärna där. Så stort tack!